50 öre 1883. Det här är då ett vackert ocirkulerat exemplar, och för att upprepa det här som ett mantra då, ett ocirkulerat mynt graderas kan man säga i 10 steg från ocirkulerat då till perfekt ocirkulerat. Och så att man kan säga i ett ocirkulerat mynt så är det från, det kan vara god, det kan vara kvalitet 01, god 01, 01, 0, 0 minus då. Enligt den amerikanska Sheldon-skalan så har man då 10 steg, MS60, 61, 62, ända upp till MS70. Där MS70 då är kvalitet 0, det vill säga ett perfekt ocirkulerat exemplar. Och det här är någonting som jag kommer upprepa och tjata om och tjata om. Därför att alla värderingsböcker, då utom min, ska då tillägga, sätter ett likhetstecken mellan kvalitet 0 och ocirkulerad. Det vill säga man jämför äpplen och päron där kvalitet 0 är en kvalitet. Där kvalitet, och när man då sätter kvalitet 0 lika med ocirkulerad, så jämför man en kvalitet med ett tillstånd. Ocirkulerat består ju av 10 kvalitetssteg. Så att man kan ju säga att att kvalitet 0 är ett ocirkulerat mynt, och att ett ocirkulerat mynt är mellan kvalitet 01 och 0 då. Och i det här fallet så är det här ett mynt som går iväg till en väntande kund idag, och det är graderat då kvalitet god 01 till 010. Och då ser man ju då att det är lätt att konstatera att det är ett ocirkulerat mynt. Det har ingen cirkulationsslitage. Det som myntet uppvisar då är ju bara spår av hantering. Det vill säga märken i fälten och lite grann också på de höga partierna. Och de här märken har ju då uppstått av hantering. När myntet var nypreglat på myntverket, från preglingsmaskinen så skramlade det ner i en sorteringsränna och sen ner i en stor sån här binge då, där alla mynten samlades upp, för att sedan rassla vidare då till säckar för att sen transporteras ut till de lokala bankkontoren där de sen växlades ut. Och så hela den här processen från att mynten präglades till att det nådde bankkontoren är hantering. Inte, och då i den här hanteringen då så uppstår ju de här små märkena när mynten slår emot varandra då, va? Först när myntet växlas ut till allmänheten och sätts i cirkulation och börjar användas i handen, först då uppstår ett cirkulationsslitage. Då är myntet inte längre cirkulerat. Så det här är ju då en vattendelare. Antingen är myntet ocirkulerat, det vill säga mint state. Eller så är det cirkulerat då. Och de cirkulerade mynten har ju då ett slitageintervall från kvalitet 3, som är det ett i stort sett blankslitet mynt, upp till nollet ungefär. Där, lite beroende på mynttyp, och det är alltid svårt att kalibrera våran svenska kvalitetsskala mot den amerikanska Sheldon-skala, men någonstans runt kvalitet 01, god 01, där kan man då säga att mynten är tekniskt ocirkulerade då, va? Och det är bara att gratulera köparen till det här vackra ocirkulerade myntet som går iväg idag med posten. Okej, tack ska ni ha.